Ja, där bakom pågår fortfarande årets första match. HIF Helsingörs ställningen när vi pratar här i 1-1. Du gjorde HIFs mål till att börja med. Hur var det att komma igång? Nej, det är skönt. Det var skönt att komma igång. Även om att det kanske inte är de bästa förutsättningarna med planen och kylan och sånt där. Men nej, det är skönt att komma igång i alla fall. Du sa i årskrönikan förra året, första matchen, det var en mardrömsmatch. Idag fick du börja med att göra mål. Hur var det? Ja, lite skönare känsla jämt emot förra året såklart. Sen så tycker jag att hela laget i första halvlek gör en bra insats. Det tar väl en 10-12 minuter innan vi kommer in i det ordentligt. Men efter det så bra passningsspel och bra defensiv och skapa en några målchanser. Du spelar drygt en timme. Hur känns kroppen? Nej, men det känns bra. Inga problem så. Det är väl mer kondisen och allt det där som matchtempot som man måste komma in i. Men med benen och allt det där så känns det bra. Hur var förutsättningarna då? Det var det svårspelat? Ja, till en början så var det i och med att det ligger snö på mattan och man vet inte riktigt hur den går. Men den rullar fint, det är snabbt. Så det går att bedriva ett bra passningsspel. Sen så blev det jävligt kallt om fötterna och snön i skorna och sådär, men det var okej.